Ni två idioter måste överleva nu. Men boss, de dödade ju för fan honom. Jag borde ha dödat honom helt. Men ni är den enda chansen att stoppa de jävlarna ifrån att komma till Leonardo. Vi måste döda dem. Om ni inte kan göra det så gör jag det sen. Men vi vill inte dö. Om ni inte kan överleva så är det ert egna problem. Men jag säger till er, om ni inte överlever så fan blir jag galen. Jag måste ha det här. Förstår ni det eller? Men boss, vi måste... Nu lyssnar du på mig, skithuvud. De vet inte att jag är vid liv. Jag ska försöka hålla det så länge. Jag ska försöka hålla det så länge som jag kan. Förstår du eller? Ja boss. Och du då? Jag förstår. Är du helt säker för det här? Ja boss, sluta. Snälla. Okej, vi förstår vad du vill. Snälla bara. Döda dem. För fan. Och ta hit Jane till mig. Hon är min. Fattar du? Jag kommer inte döda henne. Jag kommer fucking hålla henne som en sexslav. Hon ska få nu. Fattar ni att ni gör det? Förstår ni eller? För annars kommer jag på allvar döda er båda två själv. Om ni inte ska göra en sån enkel sak. Förhoppningsvis dödar de er. Om ni inte kan göra en sån här bra sak. Nu måste jag dra. Vi kan inte fucka upp nu, han kommer döda oss. Eller så blir vi dödade av de där jävlarna. Du förstår det eller? Vi vet att de jagar oss just nu. Ja, men... shit. Jag måste härifrån! Dead Revolver. Episod 7. Av 10.
I hope that son of a bitch shows up, you know? Because we really need to kill these sons of bitches so they won't do anything or kill us, whatever they're gonna fucking do, tell the others, assholes. Du har rätt. Men var ska vi ens hitta dem någonstans? Det är just det som är problemet. Well, we found that other motherfucker. He's dead now, but there's still plenty for more of them. There's 2 more of those assholes. 3 motherfucking whale. Then we're fully fucking completed. Oh shit! Aj fan! Ni tror att ni kan stoppa mig. Oh shit! Oh! Nu är det bara du, lilla tjejen. Vad kallar du mig? Lilla tjejen, du är liten. Det är du som är kort. Hörru. Aj, mina! Och du ska få se på kort. Arthur! Jack, are you okay? I'm fine. We have to find another way around. Okay. Jack, är du okay? Jag är okej. Oroa dig inte om mig. Bara hitta en annan väg och ta hand om den jäveln. Jag kommer möta upp dig. Okej. Fan också. Jag hoppas de båda är okej, alltså. Nej. Vad i hela... Du måste skoja med mig. Snäll hund, eller vad fan du är för något, ditt jävla... Just like a raven's wing turns back when it grows cold. Taste of sweet revenge, it'll cost you more than gold. And the wages of our sins will seal the fate to one below. I'm the man who got what was gone. Du måste skoja med mig. Jag kommer döda dig.
I'm that violin in the wind. I'm that almost frozen in. Jane, are you okay? Okay. Bara lite trött. Jesus, what the fuck was that thing? Try to get over here as fast as I could. Why, Jack? I haven't seen him yet. Jag tror vi hittar Jack. And let's go, come on! Ah! Inte vet mig. Det ser ut som din tur har springit ur. Snälla, gör inte det här. Snälla man, du behöver inte göra det, kom igen. Tyst på det. Jag tror jag vet vem som borde få äran att göra det. Har du honom? Där ser man på. Kom igen, du behöver inte göra det, du behöver inte. Vem har sagt att jag inte behöver det? Din boss eller? Han är ju död nu. That son of a bitch still breathing? Well, look at you boy. Snälla kom igen. Ni behöver inte göra det. Kom igen för fan, jag vill inte dö. Well, I feel like it's a little bit too late for that boy. You're gonna die. That's the way of life, you know. Nowadays it's the way of life. I feel like Jane should get the honors to kill you. Don't you think that? Jag vill inte dö, snälla kom igen. Gå efter tree racks. Ta honom, jag behöver inte dö. You both y'all three had to die, and there's only your friend left in you, of course, now, but yeah, that won't be long. Do you think you're a fucking idiot, boy, huh? Snälla, kom igen. Not, fuck you. You're gonna see God, friend. Nej! Fortsättning följer.